varför det? Snälla du, kan inte du hålla käften nu? Kan vi låna ett rum någonstans? Nu är det dags för klarspråk, din jävla bönrullare! Nu ska du ta med fan! Gunvald! Nu står du jävligt still här, ser du. Jag orkar inte springa mer efter dig. Vad ju fan att man ska behöva göra allting själv. Ni får ju för fan shoppa någon annan dag. Plocka den honom. Är du gift? Nej, men jag knullar skiten ur din fru 2 dagar i veckan medan du sysslar med momsredovisning i Skärholmen. Visste du om det? Vad är det som har hänt? Jag har trampat snett. När hände det? 21.30 igår kväll. Sen dess har jag suttit på den där jävla akutmottagningen! Det är skrikande psykfall, mosade jävla fyllon och uppskurna pundare. Och fan hans moster, varenda jävel ska ha förtur. Före mig! Vad är det för jävla sjukvårdssystem? Är du inte sjukskriven? I foten. Inte i huvudet. Mig? Ja, du höll på att äventyra hela operationen. Och det vet du om. Men hon då? Hon behandlar mig som en jävla barnrumpa. Hon gör det framför Robban och Nick! Vem fan tror han att hon är? Får 5 sekunder på dig att plocka fram det, annars slår vi igen det här stället och skickar ekoroten på dig. Har du någonting emot att vi tar ett blodprov på dig? Ja. Varför då? Av integritetsskäl. Gör vi så här istället. Vad fan! DNA! Har du hört talas om det? Hej på dig. Får jag duscha färdigt nu? Stäng av duschen. Det där var roligt. Du, jag ställer in. Ja, bara kör mig till Bergsgatan. Det tog mig en timme att komma längst fram i kön och du ska till Bergsgatan. Jag ska till 3 sopsäckar med styckade kroppsdelar. Gärningsmannen är på fri fot och kraniet är fortfarande försvunnet. Du kanske har det i handskfacket, annars kan du hålla käften och dra på. Vad tror ni? Du blir också retad i skolan. Inte fan vad gör du inte slakta kärringar i medelåldern. För vad då? För vad då? Vad blev du retad för? Jag hade så stor kuk. Nu börjar jag bli förbannat trött på dig, din jävla likpackare. Antingen snackar du nu eller så kör jag upp ett altarljus i arsle på dig. Hur fan ska du ha det? Vet du, ingen jävel vågar säga något. Vem var det? Förlåt, skämtar du nu eller? Adoptera, jag funderar på att adoptera. Du? Jag, ja. Skulle det vara så jävla märkvärdigt? Varför skulle inte jag kunna adoptera? Var är Lena? Hon har mens. Ska jag prata med åklagaren? Ja, gärna en chans till. Åker vi upp? Får du vara hemifrån? Vad är det med surfitta? Du sover ju inte precis med regelboken under kudden, Gunvald. Jag sover inte alls. Ja, kul. Då har vi ett mord utan vare sig offer, gärningsman eller brottsplats. Chekor. Vad heter du? Vad ska vi du skita i? Du ska bara hålla käften och stå här och vänta på din tur. Du kan få en tandläkarräkning på 8000 om du inte håller käften. Du, alltså om du släpper ut så mycket som en stavelse till om den här mordutredningen så ska jag... Ska du vadå? Tvångsmatar dig med nitroglycerinkabbar.